Du är välkommen till andakt på den åttonde söndagen efter trefaldighet som har temat andlig klarsyn. Idag är det även avslutningsdagen för Stockholm Pride som i år har varit en väldigt annorlunda Pride-festival eftersom den, som så mycket annat i dessa tider, så har den pågått digitalt på nätet. I entrén till Norrmalmskyrkan sitter det en skylt med texten "Här är alla välkomna". Och även om de orden just nu också får uppfattas, vad ska jag säga, digitalt, så känns det idag vettigt att stryka under de orden om att alla är välkomna. Stryka under de orden med regnbågsflaggan, där rött står för livet, orange för helande, gult för solen, grönt för naturen, blått för frid och harmoni och violett för ande. Och här, tillsammans med den äldsta kristna symbolen, Jesus fisken. Och apropå Jesus, nu får vi lyssna till några Jesusord från Matteus evangeliet om andlig klarsyn. Jesus sa: "Gå in genom den trånga porten, till den port är vid och den väg är bred som leder till fördärvet, och det är många som går in genom den. Men den port är trång och den väg är smal som leder till livet, och det är få som finner den." Han var inte särskilt gammal. Han hade inte direkt några fina titlar att skryta med. Och det var väl inte särskilt många som såg någon anledning att lyssna till honom. Ja, visserligen var han av prästsläkt, men han verkade för den skull ändå inte ha stått särskilt högt i kurs hos prästerskapet eller det övriga etablissemanget. Även om meningarna om honom var delade. Och uppdraget var allt för stort för honom. Men vad hade han för val? När ingen annan tyckte se, och när alla andra verkade slå dövörat till, när alla andra verkade gå på som om allt var frid och fröjd, då kunde han bara inte vända bort blicken från det som ingen annan verkade ta notis om. Men varför just han? Hans skärpta blick, hans vässade hörsel och så ordet, Herrens ord som växte inom honom och som måste ut. Men varför just han? Varför kunde han helt enkelt inte bara blunda som alla andra? Varför kunde han inte bara slå dövörat till och njuta av dagen som den var? Men han såg vad han såg och hörde vad han hörde. Och det han såg och hörde var inte vackert. Gud hade manat honom. Nej, Gud hade tvingat honom att tala. Om han själv hade fått välja hade han väl på sin höjd mumlat något till de förbipasserande pilgrimerna. Ja, om att allt nog skulle ordna sig till slut. Men Gud hade inte bett honom att mumla. Istället hade Gud sagt till honom: "Ställ dig i porten till Herrens hus och ropa ut mitt budskap." Så hade Gud sagt. Därför stod han nu här. Ja, måhända hade Gud gjort hans panna hård som diamant. Men inombords måste han ha darrat som ett asplöv i vinden. Så nu stod han här vid den stora tempelporten. Han såg hur människorna förväntansfullt trädde in i Herrens tempel med sina offerdjur och sina böner genom de väldiga valven. Men där alla andra såg en bländande vacker helgedom i guld och marmor och libanesiskt cederträ, ja, där såg han ett smutsigt rövarnäste.
Tusentals strupar fyllde luften med de rätta psalmerna och de rätta böneorden, men han förstod att orden aldrig trängt ner i tillbedjarnas hjärtan. Profeten Jeremia beskådade en fars, eller snarare en tragedi. Det hade börjat så bra. På den gamle kungens tid, under kung Josias regering, så hade landet genomgått en reformation. Folket hade hittat tillbaka till sitt ursprung och sin kallelse. Man studerade återigen de gamla heliga skrifterna. Efter år av förfall hade tempelgudstjänsten återfunnit sin plats och sin betydelse i folkets kollektiva medvetande. Man firade återigen de högtider som Gud hade instiftat till sitt folk att fira. Men sen hade det tagit stopp. Man hade fått ordning på gudstjänsten, men resten fick vara. Man hade trott att man hade nått resans mål, när man egentligen bara stod kvar hemma på farstubron fortfarande. Jag läser den bibeltext som är föreslagen som text från Gamla testamentet idag på temat andlig klarsyn. Det är de inledande verserna i det sjunde kapitlet i profeten Jeremias bok. Detta ord kom till Jeremia från Herren. Ställ dig i porten till Herrens hus. Där ska du ropa ut detta budskap. Hör Herrens ord, alla från Juda som går in genom dessa portar för att tillbe Herren. Så säger Herren Sebaot, Israels Gud: ändra era liv och era gärningar, så ska jag bo bland er på denna plats. Lita inte på lögner som: här är Herrens tempel, Herrens tempel, Herrens tempel. Men om ni verkligen ändrar era liv och gärningar, om ni handlar rätt mot varandra, om ni inte förtrycker invandraren, den faderlöse och änkan, inte låter oskyldigt blod flyta på denna plats och inte skadar er själva genom att följa andra gudar, då ska jag bo bland er på denna plats, i det land som jag gav åt era fäder från urminnes tid och för all framtid. Bli vad ni är. Bli vad ni är. Den uppmaningen kan kanske kännas sliten vid det här laget i kyrkliga sammanhang. Kanske har den använts för ofta i kristen förkunnelse och i predikningar. Men den sammanfattar trots allt tanken i Jeremias berömda tempelpredikan. Bli vad ni är. Bli det Guds folk ni är kallade att vara. Bli vad ni är. Det är också det kristna lärjungaskapets och efterföljelsens väg. Det är den smala vägen, som ändå är tillräckligt bred för att Jesus ska kunna gå på vår sida. Men det finns en risk med sådana här bibeltexter som vi läst i andakten här idag, om vi låter dem invagga oss till att tro att vi ensamma har vårt på det torra och föraktfullt ser ner på den stora massan som rusar fram till fördärvet. Det här föraktet kan dessutom anta många skepnader. Till och med välgörenheten kan ibland ha sin grund i detta förakt.
i denna kristna von oben-attityd. Men när Jesus själv vandrade den smala vägen, då gick han nära dem som ingen hade trott skulle finna den trånga porten och den smala vägen till livet. En försnillande tullindrivare i Jeriko. Eller en exkluderad person som väter Jesu fötter med sina tårar. Eller en förbrytare, en rövare på ett kors. Jesu vandring på den smala vägen, den var så långt ifrån en von oben-attityd man kan komma. Jesus förskräcker oss idag med orden om att det är få som finner den trånga porten och den smala vägen till livet. Men möjligen förskräcker han oss ännu mer när evangelierna berättar om vilka som fann denna port och denna väg. Vill vi verkligen slå följe med dem? Är vi verkligen beredda att sänka oss så lågt som till samröre med dem? Efter profeternas domsord så finns det nästan alltid ett ord till. Profeterna, inte minst då i Gamla testamentet, de kan hålla på hur länge som helst att döma och domdera och ösa galla över allt och alla. Och allt kan låta så definitivt som det bara är möjligt. Som om dom och straff är det enda som är att vänta. Men efter alla klaganden och jeremiader och fördömelser så finns det i den profetiska traditionen nästan alltid ett ord till. Ibland blir detta ord uttalat av profeten, ibland får man räkna ut det ordet själv. Och detta extra ord är löftet om en ny och större framtid. Ett av Bibelns kanske mest dråpliga exempel på detta, det är berättelsen om Jona. Profeten som fick Guds uppdrag att predika dom över den assyriska huvudstaden Nineve. Det var staden som lätt skulle kunna tävla med de värsta terrorcentra om första platsen i vidrigheter. Centralorten bland ondskans axelmakter. I söndagsskolsversionen så brukar ju anledningen till att Jona inte ville gå och predika för Nineve, det brukar förklaras vara att Jona var lat. Men i Bibelns version så har profetens vägran ingenting med lathet att göra. Anledningen till att Jona är så motsträvig och inte vill gå och predika för Nineve, det är att han innerst inne vet att det alltid finns ett ord till. Till och med för den onda staden Nineve. Även om han inte nämner det för Nineveborna med en enda stavelse, så vet Jona att det finns ett ord till. Jona vet att Gud är en nådig och barmhärtig Gud, sen till vrede och rik på kärlek, beredd att ångra det onda han hotat med. Och denna Guds kärlek är för mycket för Jona. När väl Jona äntligen kommer till Nineve så levererar han en predikan som bara innehåller en enda mening. Hela Jonas predikan lyder så här. Om 40 dagar skall Nineve förstöras. Jona säger ingenting mer. I hans korta predikan finns inte en tillstymmelse till att det skulle finnas ett ord till. Jona uttalade inte detta andra ord för Nineves folk. Återigen,
Inte för att Jona var lat, utan för att han inte ville. Han ville inte att det skulle finnas ett ord till för de onda nineviterna. Men de räknade ut det ändå. De omvänder sig från sin ondska och domen uteblir. Ja, i alla fall framställs det så i boken om Jona. Bläddrar vi fram några blad från Jonas bok i våra biblar, då finner vi en annan beskrivning av Nineves öde. I profeten Nahums bok så beskrivs nämligen Nineves totala undergång. Det välde som hade orsakat så mycket lidanden och så många plågor för de övriga folken i regionen, det fick ett definitivt slut år 612 före Kristus. Kanske ska därför Jonas bok, kanske ska Jonas bok därför uppfattas som ett förslag, en tanke om att det alltid finns ett ord till. Ett ord efter profeternas domsord. Ett ord om omvändelse till ett nytt liv, en ny framtid, nya möjligheter. Ett alternativt ord till domsutsagorna. Ja, kanske ska Jonas bok uppfattas som en tanke om att det finns ett ord till, grundat i tron på Guds nåd, Guds barmhärtighet, Guds kärlek. Och den som har öron att höra med och ögon att se med bör söka detta andra ord och ta det till sig. Ett ord till. Till och med för en cynisk våldskultur i samma klass som det andligt döva och blinda Nineve, centralorten bland ondskans axelmakter. Herren sa till Jona, men skulle då inte jag bekymra mig för Nineve, den stora staden, där det bor 120 000 människor som inte ens kan skilja på höger och vänster. De händelser som det berättas om i Jonas bok, de är förlagda troligen till den senare delen av 700-talet före Kristus. Men bokens tillkomst är dock svår att datera. En del forskare tänker sig att den skrevs först på 300-talet före Kristus. Och det är ju i så fall långt efter Nineves fall som skedde år 612 före Kristus. Om Jonaboken speglar en verklig historisk händelse så handlar det alltså om ett tidigare skede i Nineves historia än den som profeten Nahum beskriver då just staden gick under. Men Jonaboken måste inte nödvändigtvis uppfattas som en beskrivning av en faktisk historisk händelse. Den kan istället kunna vara menad att läsas som en hypotes i novellform. Jonabokens författare lyfter fram en av världshistoriens vidrigaste våldskulturer och så ställer han frågan om Guds barmhärtighet är tillräckligt stor för att till och med ett folk av ett sådant slag skulle kunna räddas om det omvänder sig. Är det detta som är vår kallelse? Det är inom min kallelse att göra detta andra ord synligt. Jesus sa: den port är trång och den väg är smal som leder till livet, och det är få som finner den. Är det då inte vår kallelse att vandra på denna smala väg på ett sådant sätt att det inte alls är få som finner den, utan många, alla? Är det inte vår kallelse att så att säga bli ett ord till, att förkroppsliga det ord som kommer efter konstaterandet att det är få som finner vägen till livet? Att förkroppsliga ordet om en ny framtid, nya möjligheter, nytt liv, så att var en som kommer inom hörhåll för detta förkroppsligade ord vill och vågar vandra vägen till livet. En sån kallelse kan ju verka oöverstiglig. Kanske är den det. Men vi kan ta hjälp av Jeremias tempelpredikan. Handla rätt mot varandra. Förtryck inte invandraren.
den faderlöse och änkan. Låt inte oskyldigt blod flyta på denna plats. Skada inte er själva genom att följa andra gudar. I en bön om andlig klarsyn. I en bön om nådegåvan att kunna skilja de falska gudarna från den levande guden. Både i våra egna liv och i det samhälle vi lever och verkar. Ja, där får vi ta våra stapplande steg i Jesu efterföljd och leva ut ordet om nya möjligheter, om en framtid och om en framkomlig väg till livet, så att många finner den vägen och vill vandra den tillsammans med Jesus. Vi ber. Gud, hjälp oss att se hur din heliga ande vill leda oss i osäkra tider. Bevara oss från att tappa modet när vi inte kan se klart vart vi är på väg. Hjälp oss att alltid ha Jesus för våra blickar. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Amen. Och vi ber så som Jesus lärde sina lärjungar att be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Må friden från jorden följa dig. Må himlarna ge dig frid. Må flodernas frid bevara dig. Må havsdjupen ge dig frid. Stor frid omsluter dig. Guds frid växer inom dig. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Det är jag, det är jag.